Vad händer, Paua? Bara jag ska droppa från stora rampen. I'm playing Pokémon Go. When I wake up, I'm grabbing my phone. I'm gonna catch him all. Paul! Käften, Paua! Nu ska han visa hur man gör. Enkelt. Han har gjort det! Jimper! Grattis, Jimmy! OMG! Grattis. Får jag också vara med? Yeah! Jinx! Yeah! Oh, Paul! Nej! Ja! Oh! Nej! Oh, vad fan! Nej! Nej! Vad? Åh! Ja! Yeah! Yeah! Hur känns det att landa dagens första trick? Känns jävligt bra! Okej, lugn. Langa någonting coolt på den. Langa någonting coolt. Det var länge sedan. Det var länge sedan. Ja, var du vill. Exakt, var du vill. Etta flät direkt, direkt. Bam, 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 bam. Etta flät. Oj, oj, oj. Här kommer han, här kommer han. Och han bara lägger den som ingenting. Helt sjukt, helt sjukt. Den här har jag målat. Inte texten, men det blå. Det börjar regna igen. Fy fan vad kul. Fy fan vad kul. Yeah! Blä! Nej, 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 jag går hem. Det här är ett träd. Bara så att ni vet. Oh! Spinal. Oh shit. Spinal. Spinal. Yeah, boy. Yeah. Wow. Alltså, fan vad är det där var alltså. Gjorde du det? First try. Va? Yeah! Yeah! Oh! Yeah! No spunka rail. Ooh, no spunka. This rail. Ja, det var en bra no spunk det där. Woo! Nej! Smith! Jag hade den. Ja! Ja, det där var fan den bästa fick jag någonsin sett. Vi kan kolla hur hög rampen är. Fy fan, det är helt sjukt. Oh, stadens kunga. Stadens kunga 2025. Vilken jävla line alltså. Vilken jävla line. Yeah. Vad har du att säga? Jävla amatör. Skutefags.
Yeah. Yes. Jävlar. Du måste få. Nej. Fy fan. Åh, fy fan. Rest in peace, banan. Helt dum huvud. Jävla Paul. Till upp. Va? Nej. Kameran kommer nu dö. Vi återkommer strax. Hej hej. Så nu ska vi köra en Q&A med. Vem är det här? Victor Novacki. Vad kallas du för? Polen. Vad kör du för cykel? BMX. Vad är det för märke? Olika märken. Olika märken. Vart har du fått framhjulet ifrån? Hittade på en cykel från Stadium. Wow. Vad tycker du om sparkcyklar? Vissa är ju dryga som Power till exempel. Oho! Det beror på om de snakar eller inte. Om de typ säger väg och sånt. Så är det, så är det. 180 eller 360? 180. Street. Om du skulle bli sponsrad, vad skulle du vilja bli sponsrad av? Monster. Monster. Så ska det låta. Fadderbyn eller Högdalen? Fadderbyn. Ja, men Fadderbyn liksom hemmaplan. Jag har inte kört än i Högdalen för att bli utskickad därifrån på min födelsedag. Jävla gubbjävel. Vi har varit utskickade från Högdalen på Pauls födelsedag för några månader sedan. Tack vare en jävla gubbjävel som inte ens kan åka bräda om han styr hela parken. Riktigt idiot. Vad tycker du om Jimmys nya stäm? Alltså. Fucking snyggt. Den är ju snygg, men den passar inte i hans färger på hans hår. Tyvärr, Jimmy. Tack för alla fina svar. Varsågod. Nu ska vi streeta. Bra! Woo! Oh! Ludde äger. Bra. Yeah. Ja, Vincent. Kolla mitt framhjul, jag har målat igen. På andra sidan är den blå, här är en gul, brun och beige. Jättefint. Vill ni få era specialgjorda fälgar så kan jag fixa det. Ludde, om du säger att du är så jävla grym, bror. Lycka till. Det kommer inte bli så mycket bra klipp i den här videon, tyvärr, förlåt. Men kan vi få 50 likes så vore det skitgrymt. Då är det bäst, fan. Likea! Polen avbryter väldigt mycket. Men kan vi få 50 likes? Det hade varit asgrymt. I alla fall, på våran BMX hashtag 1 fick vi 62 likes och inga dislikes. Det är asgrymt. Bara för att jag sa inga dislikes kommer säkert någon liten jävel gå in och dislike den nu. Men det är skitsamma, jag bryr mig inte. Vi gör det här för vi tycker det är kul. Leo Bawa, Leo Bawa, Leo Bawa.
alla fall, kan vi nå 50 likes på den här videon. Det hade varit asgrymt. Hej, mitt namn är Ludvig. Välkommen till Rest BMX avsnitt 1. Nej, allvarligt. Det är en gräsbänk här. Zooma in, zooma in. En gräsbänk, zooma ut, zooma ut. En gräsbänk. Jag ska göra freakout special, mitt signaturtrick, på den här blöta gräsbänken. Kommer jag ramla? Vi vet inte. Ramlar jag? Då har ni fått se mig ramla första gången. Det var länge sedan. Kom igen nu, Ludde! Åh! Åh! Vilda vass, består det över? Hejdå!